Ulf Brännström, Jimmy. Jag mitten. Även borta här, även. Skjut väl gol. Ja, jag gör sen. Ja! Ja! Hold on, Dada. Hold on, Dada.
Alltså, Mattias, smäller på. Elias, slå, morse! Yes, jobb på den, jobb på den, jobb på den! Halle, jobba, boys! Yes, hej, hej, här lite! Kom här in det där, för så blir det... Nej, bara gå in nu, la Halmstad fixa! Kom on! Hej, Holma! Hej! Hallå! Alex, Alex! Vem har spel? Vem har spel? Inte sticka! Passa mig väl. Oj, jävla linje. Aj, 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 aj! Aj, aj, aj! Nej, för det är inte så. Vilket hälsoslöst. In i box! In i box! Jag blev, oh, fuck.